All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Mina dyrbara syskon, om man ställer en fråga till sin son, till sin dotter, till sin kompis, till någon som inte har vuxit upp så mycket, fortfarande ung, och säger vad är det för pelare som vi har i islam, så säger man de här fem pelarna av islam, att trosbekännelsen, att be, att fasta, att betala allmosan och att utföra hajj. Det kan alla till. Och det här som jag har sagt vid många, många, många tillfällen, att detta är pelaren till islam. För att kunna vara muslim, så måste man ju utföra de här och följa de här punkterna. Men sen finns det andra pelare, andra grunder som vi inte tänker på. Som nu för tiden ungdomarna använder det för att ursäkta sig för sina misstag. Ursäkta sig för sina dumheter. Ursäkta sig för det som de gör dagligen. Och det är det förutbestämda av Allah subhanahu wa ta'ala. Som det kallas qadar. I Balkan säger qadari. Och så vidare. Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska tro på de här pelarna av iman. Pelarna av iman är väldigt viktiga, mina syskon. Och de är väldigt enkla att komma ihåg. Pelarna av iman är att tro på Allah, hans änglar, hans böcker, hans profeter och den yttersta dagen, domedagen, och det förutbestämda. Det som Allah vet om som kommer att hända, och det kommer att hända oss. Och vill du komma ihåg dem, så kom ihåg Allah subhanahu wa ta'ala som har skickat änglarna med böcker till profeter för att berätta om domedagen och det förutbestämda. Allah har skickat änglarna med böcker till profeter om, för att berätta om domedagen och det förutbestämda av Allah subhanahu wa ta'ala. Mina dyrbara syskon, det är den absolut viktigaste tro. Allting som händer oss, det som händer dig, att du är här, att du sitter vid den raden, att du sitter där du sitter, att du har på dig den jackan, att du har på dig den här koftan, att du har kört den bilen, att du har tagit den vägen. Allah subhanahu wa ta'ala, 50 000 år innan han skapade himlarna och jorden, innan någonting fanns överhuvudtaget, det fanns inga himlar, inga jord, inga människor, ingenting överhuvudtaget. Allah skapade pennan. Och han beordrade pennan att skriva ner. Skriv ner. Då sa pennan: åh min herre, vad ska jag skriva? Allah subhanahu wa ta'ala sa: skriv det som kommer att ske och hända fram till domedagen. Allahu akbar. Så det här är kunskap av Allah subhanahu wa ta'ala, vad som kommer att hända. Allah vet vad som händer imorgon. Allah vet vad som händer nästa vecka och nästa vecka igen och nästa månad och nästa år. Allah subhanahu wa ta'ala med sin kunskap är medveten om vad som kommer att hända. Så vi kan inte använda qadar för att ursäkta oss för våra misstag, för våra dumheter, för det som vi gör som inte är acceptabelt kulturellt eller familjärt eller i landet och så vidare. Vi måste ta ansvaret för allt som vi gör. Vi måste välja den rätta saken. Vi måste välja den rätta saken för att veta om vad vi gör. För att vi kommer att ställas till svars framför Allah subhanahu wa ta'ala. Den dagen jag baktalar någon, då gör jag det medvetet. Jag baktalar nissen. Och jag gör det medvetet. Då bör jag tänka att Allah subhanahu wa ta'ala har två stycken sittandes änglar som skriver ner allt jag säger, som Allah subhanahu wa ta'ala kommer att fråga mig. Jag kan inte säga: ja men det var qadar att jag gjorde det. Nej, det var ditt eget val. Allah visste om att det skulle hända, men det var ditt eget val. Och om man drar ett exempel, man kommer till en T-väg och man ska, vi säger till Stockholm. Om man tar till höger så är det en lång, krokig, jobbig väg att hamna i Stockholm. Om man tar till vänster så blir det en kort, enkel väg som är lätt att köra. Vilket väljer man på automatiken? Man väljer det som är enklare. Så valet är ditt. Det är du som väljer vad du vill. Det är du som väljer att utföra.
Så när du gör någonting utav misstag, då är det svaghet i din tro. Så vi måste tro på det som Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt. För en hadith från Ubadah ibn Samit, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom. Vad sa han till sin son? Han sa, å min son, ha klart för dig att det som händer dig är inte för att felaktigt förklara dig. Yani om det händer mig någonting, det betyder inte att Allah vill säga att du är felaktig. Och om det händer dig någonting, det är förutbestämt av Allah subhanahu wa ta'ala. Och ha klart för dig, du kommer aldrig att känna av sötman av iman förrän du tror på det förutbestämda av Allah subhanahu wa ta'ala. Mina dyrbara syskon, jag vet vi lär våra barn islamspelare. Men vi lär inte de pelarna av iman. Imanpelare, de är väldigt viktiga, mina syskon. När Allah subhanahu wa ta'ala vill klandra araberna och beduinerna i öknen, när de sa till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qalatil a'rabu amanna. Araberna, beduinerna, de sa till profeten, de sa till varandra, vi är troende. Vi är troende. Allah subhanahu wa ta'ala besvarade dem direkt. La taqulu amanna. Säg inte att ni är troende. Men ni har blivit, ni accepterade islam. Walakin qulu aslamna. Ni accepterade islam, och när iman kommer in i hjärtat, då är ni troende. Så det är skillnad mellan islam och iman. Islam, vem som helst kan vara muslim, men vem som helst kan inte vara mu'min. Och den som är mu'min är på automatiken muslim, men den som är muslim är inte på automatiken mu'min. Jag vet om det är kanske lite överkurs, men det är viktigt att förstå skillnaden och innebörden av det. Allah subhanahu wa ta'ala med sin kunskap vet vad som kommer att hända fram till domedagen. Allah subhanahu wa ta'ala beskriver och säger i Koranen att vartenda löv som faller ner från ett träd, utom att han hade nedskrivit det, när och var den faller. Allah subhanahu wa ta'ala, han är medveten om allt. Han är allvetande. Han är allvetande. Abdullah ibn Mas'ud, han sa, om Allah subhanahu wa ta'ala straffar hela mänskligheterna, så är det inte rätt orättvist av han. Det är deras handlingar. Och om han ger dem rahma, om han ger dem barmhärtighet, så är det på grund av hans barmhärtighet. Så frågan är, mina dyrbara syskon, när Allah visste vad som kommer att hända, när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa, den som dör och inte tror på detta, alltså det förutbestämda av Allah subhanahu wa ta'ala, kommer att hamna i elden. För det här är en varningslampa för mig och dig. Varningslampa för oss när vi säger att vi tycker om den individen. Jag tycker om min fru, jag tycker om mina barn, jag tycker om mina bröder, jag tycker om mina grannar. Ja, då är det varningslampa som jag vill rädda dem från det här helvetet, om jag ser dem att de avviker, mina syskon. Det här är väldigt viktigt. En del av iman som vi försummar. Och när Jibril alayhi salam, han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, och följeslagarna satt en samling runt om profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, och han kommer till utseende av en man. De trodde att han var resenär, men man kan inte se på honom att han var resenär. Det här är beskrivningen för att vi ska förstå hur pass viktigt det är, mina syskon. Allah skickade Jibril för att lära människorna om islam, om iman, om det som vi bör och måste tänka på och tro på inför Allah subhanahu wa ta'ala, för att inte kunna hamna fel. Det gäller att lära våra barn och lära nästa generation om de här punkterna, mina syskon. Han kom och frågade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam om islam, och så fick han svaret, och sen frågade han om iman, och då fick han svaret, och då frågade han om ihsan, och det är det jag brukar gnälla om här, och det har jag gjort många gånger, att vi måste kämpa att gå vidare från islam till iman och från iman till ihsan. Det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt. Varför?
för att verkligen kunna vara utav de utvalda av Allah subhanahu wa ta'ala. För att om Allah subhanahu wa ta'ala vill oss bästa, då lär han oss vår religion. Då låter han oss praktisera den här religionen. Han låter oss praktisera den. Så Jibril alayhi salam ställer frågor. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam besvarar de frågorna. Och sahaba är väldigt förvånade. Och han gick iväg, Jibril. Han gick iväg. Enligt hadisen han säger, فَلَبَسْتُ مَلِيَّا. Yani jag väntade ett tag. Om det är en dag, en halv dag, två dagar, Allah subhanahu wa ta'ala vet bäst. Men han väntade ett tag, då såg profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och Umar, vet du vem det var som har kommit? Han sa Allah och hans sändebud vet bäst. Han sa det var Jibril. Och det som är viktigast det här, han kom för att lära er eran religion. Det här är vår religion. Att tro på Allah. Att veta att han övervakar mig. Att veta om att han kommer ställa mig till svars. Att veta om att jag kommer stå som en svag tjänare framför Allah subhanahu wa ta'ala. Att mina kroppslemmar kommer att vittna mot mig. Det är därför vi lär oss detta, för att inte hamna i fel. Men när den dagen jag begår felet och så skiljer jag på qadar, Allah har bestämt att jag ska göra så. Allah har inte bestämt att du ska göra så. Allah visste vad du skulle göra. Men valet är dit. Valet är dit. Precis som idag. Du väljer om du ska äta när du kommer hem eller inte. Du som vuxen bestämmer dig när du ska gå och lägga dig eller inte. Det finns ingenting som heter Allah har bestämt detta. Eller du säger till någon, bror, wallahi det är dags att börja be. Han säger, wallahi Allah har inte väglett mig än. Vilket svar. Vadå Allah har inte väglett dig än? Allah har skickat profeter och sändebud och böcker. Och dina bröder, dina syskon, din mamma, din pappa säger till dig be. Och du säger han har inte skickat. Vet du inte vad den raka vägen är? Vet du inte vad som är rätt och vad som är fel? Jo, ja men varför ber du inte? Ja, jag bara väntar på att han ska vägleda mig. Vänta på vad? Man kan inte vänta. För att dagarna går. Och det är ett ansvar som vi har, mina dyrbara syskon. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta saker för oss. Tron på al-iman och speciellt al-qadar, det är väldigt viktigt. Och inte minst domedagen heller. Yani om man tänker på alla. Men jag säger det en gång till. Pelarna av iman, det är att tro på Allah som har skickat profeter med böcker. Att berätta om, till profeter med böcker. Om att berätta om domedagen och det förutbestämda av Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta saker för oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att göra saker lättare och att han låta oss förstå vår religion och praktisera den och följa den. Amin.